Nu ska vi prata om ett otroligt viktigt ämne som säkert många kan relatera till både själva och i sin omgivning. Hjärntrötthet nämligen. Stort välkommen Lars Rönnbäck, professor emeritus och före detta överläkare i neurologi Göteborgs universitet. Tillsammans med Birgitta Johansson, docent universitetssjukhus, överpsykolog och specialist i neuropsykologi. Varsågoda. Du, var har vi den här? Alltså, där är den. Där är den. Ja. Då börjar jag lite sådär, så kommer du in sen. Vi har nämligen bestämt att vi tar det här lite båda två. Och vi, Birgitta börjar och Birgitta avslutar. Och så tar jag lite grann i mitten. Ja, så du får den här sen om en liten stund så. Men nu passar jag på. Och vi ska ju prata om hjärntrötthet. Och det, jag, när jag har jobbat med rehabilitering med patienter, så är det det här som blir det stora bekymret. Men samtidigt så är det ett jättebekymmer att faktiskt förstå vad det här är för någonting. Det är lätt att tänka, ja, men trötta blir jag ju också. Så där. Det är inget konstigt. Men det är någonting helt annat. Så tänk lite så här, ni har ett isberg och så ser ni en liten topp. Så där. Då vet man ju vad det är, tänker man. Men om vi inte tittar i det här som finns under, om vi inte förstår och fördjupar oss i det och man möter personer som är drabbade, då kommer man inte riktigt att förstå. Så lite grann ska det handla om det vi ska prata om här idag. Och det är klart att vad är det som blir svårt? Och självklart påverkas arbetsförmåga. Man orkar inte. Och här handlar det om att man har inte ork över tid. Personen ser helt okej ut, inget konstigt alls. Pratar, verkar ju fungera alldeles utmärkt. Men orkar inte över tid. Och att jobba är ju någonting som man måste orka över tid. Men även annat obegripligt som vi tar så för givet att det ska vi fixa. Det här med att läsa en bok, läsa en tidning. Det var så här, jag upptäckte att patienterna, de kom och berättade att nu kan jag inte läsa, eller jag blir trött, det funkar inte. Alltså när automatiken fungerar inte. Koncentrationen över tid, den räcker bara en begränsad tid. Och då blir det jobbigt att gå och handla också. Man måste koncentrera sig, det är mycket intryck, mycket att titta på, mycket ljud som finns runt omkring. Precis som det här med ljud i bakgrunden som vi hade här lite grann i början. Jättejobbigt. Det blir ju också jättejobbigt för man ska gå ut och äta eller fika någon gång och träffa någon vän. Och så tar det jättemycket kraft och det funkar inte. Och ett som är riktigt, riktigt stora och bekymmersamma och som de är väldigt ledsna över, det är att man inte orkar umgås med familjen, inte sina vänner. Det är inte så att man inte vill, man orkar bara inte. Och det här påverkar ju också livet som sådant, hur man mår och hur man kan hantera sin vardag. Det finns en hemsida, www.brainfatigue.se. Vi tar det här väldigt kort och snabbt. Här kan man läsa mer om det man kan vara intresserad av. Och fördjupa er i om ni är intresserade. Och man kan tänka om hjärntrötthet som att man är som ett batteri. Låt säga att ni tänker att ni har en ny mobil, fungerar alldeles utmärkt. Och man kan greja och fixa med den där. Den räcker ju hela dagen. Kanske om den är ny och fräsch att det kanske räcker två dagar. Och så måste man ju ladda upp den då med jämna mellanrum. Men är man då hjärntrött så har man ett dåligt batteri från början. Det hjälper inte hur man sover. Sömn spelar roll. Mer eller mindre hjärntrött är man. Men man börjar på en sämre nivå. Och man orkar inte så länge under dagen. Och sen beror det ju på självklart att man har det i olika grad. Men också vad man gör. Och det gör ju då att för de flesta, ungefär 75% när vi har frågat, har sagt att då gör jag de viktiga sakerna på förmiddagen när jag fungerar som bäst. Sen får jag vila och det funkar inte sen på eftermiddagen. Och vi tänker den här hjärntröttheten som mer som ett syndrom. För det är så att man blir uttröttbar. Man orkar inte vara fokuserad och koncentrera sig under längre tid. Så koncentrationen är ett bekymmer. Man blir också väldigt lätt störd.
Så om jag står och lagar mat så behöver jag göra en sak i taget. Och det får inte vara någon som kommer och pratar med mig, för då tappar jag ju fullständigt bort mig. Det tar vi ju så för givet att vi kan göra flera saker samtidigt, men det funkar inte här. Man blir också snabbt uttröttad. Som jag sa, det räcker inte över tid. Och så då ser det ut som att man kan göra saker. Funktionen finns där, men energin räcker inte. Och så behöver det också laddas upp igen. Man behöver en onormalt lång tid för att komma igen. Och man kanske kan behöva flera dagar. Om man har varit på en sån här tillställning som här, så kanske man behöver flera dagar för att hämta sig. Det här är ju inte normalt egentligen, men är man hjärntrött och har bekymmer så kan man behöva en lång återhämtning. Och det gör ju då att det här varierar över dagen. Man har lite med energi, man har en vilja på morgonen och så tappar man. Och det kan också vara så att det varierar mellan dagar beroende på vad man har gjort. Så det här är det centrala symptompaketet. Men till det här så förekommer det ofta, och vi pratar då om kognitiva bekymmer som koncentration, som jag alldeles nyss nämnde. Många pratar om minnesbekymmer. Och jag som neuropsykolog och har testat många patienter och kan säga att minnet i sig det fungerar. Men när du inte orkar koncentrera dig, du har inte hängt med, du har inte kunnat ta in allting som sägs. Ja, vad blir det att lägga på minnet? Nej, det funkar ju inte. Och man upplever det som att man har ett sämre minne. Men funktionen kan finnas där, men uppmärksamheten havererar och man tappar bort sig. Man blir också ofta långsam i tänkandet och görandet. Och man kan ju fråga patienter ibland så här, hinner du med att läsa textremsan på tv? Och då är det inte ovanligt att de säger, nej, jag hinner inte med det längre. Alltså hjärnan jobbar lite långsammare. Och då blir det svårare att hantera mycket information samtidigt. Man är också oftast extra känslig för ljud. Som jag nämnde här, ljud, musik i bakgrunden är jättejobbigt. Det finns inget filter som lägger det åt sidan. Allting bara tar sig in. Och man är också många gånger ljuskänslig. Så att man inte orkar vara koncentrerad, lätt störd, tappar bort sig. Störande ljud, filtret finns inte. Då blir man också mer stresskänslig. Man klarar inte av att hantera allting samtidigt. För många kan det också vara så att när det blir för mycket, det händer för mycket, så kommer huvudvärken. Inte alls ovanligt. Och också att man blir mer lättirriterad. Ibland så märker man kanske inte av det så mycket själv, men de närstående märker av och känner att det här är inte kul. Alltså. Kan inte du fixa min man så att han slutar vara så där arg? Och alltså, det är ju inte så enkelt. Man vill inte ingen illa, men man kan inte hålla ihop känslorna. Och likaväl så kan man lätt hamna i gråt. Och det är inte så att man är deprimerad, utan man blir väldigt lätt berörd. Och ofta så har man en dålig sömn. Och det kan vara alltså en sömn som inte gör att man blir utvilad till morgonen. Så. Och då spelar det ingen roll att man kanske sover 12 timmar. Det hjälper inte. Eller så sover man lite mindre. Det blir inte en god sömn som man kommer tillbaka och har återhämtat sig. Så att, även om sömnen spelar roll så är det inte det som är orsaken. Så de här symptomen, de finns ju och hänger ihop väldigt, väldigt väl. Och det vet man sedan långt tillbaks. Och vi använder en skattningsformulär som heter Mental Fatigue Scale. Man kan hitta den på vår hemsida också. Som tar med alla de här symptomen. Det är bra att titta på det, att se över, att förstå sig själv. Om man gör den här skattningen. Och också viktigt för andra runt omkring att förstå att det här hänger ihop. Så att ju bättre man förstår vad det handlar om, ju klokare kan man vara när man ska tänka strategier, behandling, hur kan jag förändra i mitt liv? Och vi har hört om olika sjukdomar idag som alla berörs av hjärntrötthet. Så fort det händer någonting med hjärnan, man kan ha slagit i huvudet, man kan ha fått en stroke, man har multipel skleros, Parkinson som vi hört om, ALS, utmattning, demens,
endokrina sjukdomar, alltså när sköldkörteln inte fungerar som den ska, eller andra hormonproducerande celler eller organ inte fungerar som det ska, så är det också vanligt. Har man neuropsykiatriska bekymmer som ADHD och autism, så har man också bekymmer av det här. Och det här har man i olika grad. Och det finns många fler. Så att det är väldigt, väldigt många som drabbas, men det påverkar också livet väldigt påtagligt. Du tar den. Jaha, ska jag? Byter vi där, ja. Ja, då byter vi. Ja, det här är min favoritbild lite grann. Jag har inte gjort den, det är du som har gjort den, Birgitta. Men jag tycker mycket om den här. Vi tänker oss en lindrig skallskada, alltså en hjärnskakning. De allra flesta efter en hjärnskakning, de följer den gröna linjen. De blir alltså helt återställda efter några veckor eller så. Det finns en liten andel, kanske 5% eller knappt det, som överhuvudtaget inte återgår till sitt tidigare liv, vare sig arbete eller socialt liv. Men sen har vi den röda linjen. Och den representerar kanske 15%, 20% av personer som har varit med om en lindrig skallskada, alltså en hjärnskakning. Vad händer där? Ja, den röda linjen markerar egentligen dels att vi inte förstår oss på det här med hjärntröttheten. Personen förstår inte att den ska ta det lite lugnt. Och det andra är att personen, och det är väldigt typiskt, är mycket ambitiös. De här personerna är ambitiösa och vi i allmänhet förstår inte riktigt problemet. Och det betyder att vi efter skallskadan här så går vi igång och ska tillbaka till arbete och vi ska tillbaka till den sociala aktiviteten. Sen märker vi att det inte riktigt fungerar på jobbet. Man tar ledigt kanske på mitt i veckan för att återhämta sig, eller man tar kortare arbetsdagar. Och så länge semestrar och ledigheter räcker till så går det med att hanka sig fram. Men när semester är ledigt till slut, ja, då rasar det fullständigt. Och då tror omgivningen att det har hänt något annat. Då kanske det har gått ett halvår, ett större antal månader. Och man tror då att det var inte alls den här skallskadan här, utan det har hänt något annat här. Vilket ju då kanske är helt felaktigt. Jaha, nu ska vi se. Ja, det är bara det är Birgittas fina pilar som kom här. Hur blir det då så här? Ja, vi har ju en hjärna här. Vet ni hur många nervceller det finns i den hjärnan? Det finns nog jättemånga. 100 miljarder nervceller ska det finnas i den här hjärnan. Vad betyder det? 100 miljarder, är det mycket? Ja, hade jag sagt 10 miljarder eller jag sagt 1000 miljarder, hade det gjort någon skillnad? Nej, sannolikt inte, för det är sådana enorma tal som vi förstår inte. För att räkna cellerna här, 100 miljarder, om man ska räkna en per sekund, en, två, tre och så vidare, inte äter, inte sover, så får man räkna i 3000 år. Och det var bara nervcellerna det. Det var nervcellerna, nu ska vi se, nu där har vi den. Sen har vi dessutom stödjeceller, gliaceller, och de anses vara säkert 5 gånger så många. Så ska man räkna alla celler i hjärnan, då får man hålla på en stund. Den här bilden visar då alltså cellerna, den visar hjärnan, den visar cellerna, den visar kopplingen mellan två nervceller, och den visar också ett blodkärl. Här har vi en cell som vi tror är roten, som vi tror är den som styr det här med uttröttbarheten. Som den här cellen som är astrocyt, den fallerar, och jag ska tala om på vilket sätt. Den här är en väldigt strategiskt belägen cell, därför den har kontakt med nervceller som är de här vita. Den har kontakt med kopplingen mellan nervcellerna, synapserna. Den har kontakt med blodkärlen. De här cellerna bildar stora cellnätverk.
Den har alltså ett mycket strategiskt läge. Och, ska vi se nu. Nej, nu ska vi se. Nu gick jag för fort fram här. Men det kanske inte gör något. Vi hoppar över den bilden, tror jag. Så spar vi lite tid. Så kan vi ägna lite mer tid åt den här bilden. För jag vet faktiskt inte hur man kommer tillbaka här. Men vi tar den här istället. Vi tar den här. Då är det så här. Jag sa astrocyt, sa jag. Och den har blivit vit här. Det är den här cellen. Den hade kontakt, sa jag, med blodkärlen å ena sidan och med kopplingen mellan två nervceller, kopplingen mellan nervcellerna, synapsen här å andra sidan. Så den har, som jag sa, ett väldigt strategiskt läge i nervsystemet, i hjärnan. Det är det ena. Det andra är att det finns ett signalämne som heter glutamat. Och det är ett väldigt viktigt signalämne i hjärnan. Det är så att glutamat signalerar mellan två nervceller i det här fallet. Och glutamat, det stimulerar nervcellerna, kan man säga. Glutamatregleringen har en väldigt stor betydelse när det gäller just kognition, alltså när det gäller informationsintag, informationsbehandling, minne. Och kombinationen här med glutamat å ena sidan och gliaceller, astrocyten å andra sidan, vad betyder detta? Jo, man vet att glutamat frisätts här från en nervcell till nästa och utövar då en viss effekt. Men sen är det viktigt att glutamat tas om hand här, tas bort från synapsen. Och det sköter gliacellen om. Gliacellen tar alltså upp glutamatet, gör om det till glutamin och transporterar tillbaka till nervcellen i form av glutamin som sen blir glutamat igen. Och det blir alltså en kretsgång här. Men dessutom, så fort det kommer in glutamat här så signalerar det till blodkärlsväggen här att ta upp socker. Som är ett viktigt näringsämne för både nervceller och gliaceller. Så att alltså det är en signalering här av glutamat. Och dessutom när glutamat tas in i cellen, i gliacellen, så tas också socker in. Och då tänker vi oss att vid en inflammation i nervsystemet, en neuroinflammation, då vet man att då kommer gliacellernas kapacitet att ta upp glutamat att minska. Det vill säga mindre mängd glutamat tas upp. Det betyder också att det blir mindre mängd glukos, mindre mängd socker som tas upp till nervcellerna och till gliacellerna. Gliacellerna svullnar dessutom. Det faktum att det blir mindre näring till nervceller och gliaceller, det gör ju då också att andra transmittorer minskar i omfattning. Det vill säga dopamin, som vi har hört tidigare om här, serotonin, acetylkolin och annat. Och det är det som vi tror då svarar mot de här andra symptomen. Det är att man fick minskad initiativförmåga, mer irritabilitet, mer av kråtmildhet och så. Ja. Kan man då behandla det här tillståndet? Ja, det man kan säga så här, någon quick fix, alltså någon enkel medicin, pling plong, det finns det inte idag. Och det är nog inte säkert att det överhuvudtaget kommer att fungera så. Utan det man kan göra, det är de här ytterligare symptomen, det här med irritabiliteten och så, det kan man säkert behandla, eller kan man behandla, det vet vi, genom att fylla på dopaminnivåerna med läkemedel som gör det. Men själva den kognitiva delen är svårare att behandla.
För att göra det enkelt här och kortfattat så kan vi säga att vi har jobbat en hel del med läkemedelsstudier. Och vi har jobbat även med mindfulness-studier. Läkemedel, där är det metylfenidat som vi har jobbat med. Och man kan väl säga sammanfattningsvis att metylfenidat, de personer som svarar, de som är hjärntrötta och svarar på metylfenidat, de säger att de blir klarare i huvudet, de kan koncentrera sig bättre, de kan genomföra saker bättre. Men däremot ökar inte deras arbetsförmåga, alltså den rent kognitiva delen. OSU 61-62, det är en dopamin substans som stabiliserar dopaminnivåerna. Den togs fram av Arvid Carlsson, Nobelpristagare år 2000. Den har lite liknande effekter som metylfenidat, men är mycket, mycket svagare. Sedan har vi då gjort mindfulness-studier. Och där har vi Birgitta som specialist på detta. Inte så, men jag har lärt mig med tiden. Och, som medicinstudier, vi ser så här att vi kan påverka. Och vi förstår att det händer någonting med de här medicinerna. Och vi har också jobbat med mindfulness. Och det är ett sätt att kanske kunna jobba på olika plan. För personer som är... Patienter är ganska förtvivlade över att livet inte fungerar. Och med de här, vi har jobbat med mindfulness och nu nyligen så har vi format en speciell kurs som vi kallar för hjärntrötthet och mindfulness. Vi kombinerar meditationer med att de ska lära sig mer om hjärntrötthet, förstå hjärntröttheten. Och vi jobbar med att möta det här svåra, jobbiga i livet. Man är i en grupp av att inte bara strategier utan det här mera psykologiska, att hantera livet som inte är som de hade önskat sig och som kanske aldrig kommer att bli helt okej. Men man kanske ändå kan få lite stöttning på vägen. Och vi har sett att man kan även påverka den här tröttheten och det är nog lite olika saker man gör. Meditationer i sig är tillfälle när man stannar upp en längre stund och deltagare har sagt att det var en bättre vila eller jag känner mig mer återhämtad när jag mediterat en stund än om jag bara lägger mig ner och hjärnan kanske snurrar runt i tankar. Så man kan ändå hjälpa patienter som man behöver jobba. Och jag tänker många hamnar ju där man behöver gå till vårdcentralen och då kan man ju få hjälp av en psykolog och det gäller att psykologen vet att patienten har en hjärntrötthet, man måste anpassa utifrån det man gör. Man kan inte köra KBT manualbaserat. Men också att man kan få hjälp av en arbetsterapeut som kan det här med hjärntrötthet. Få hjälp med strategier, aktivitetsbalansera sin dag. Man gör saker, man varvar med återhämtning. Och förstå lite bättre hur intryck fungerar. Att planera sin dag så att man ser att man har tid för återhämtning är också jätteviktigt. Man får inte hoppa över det här. Och att man får hitta sitt sätt som man ska återhämta sig på. Och sen är det så att det brukar vara bra att jobba lite mindre, om man nu kan tulla på det. Personerna kan ju bli deprimerade också. Men varför skilja på hjärntrötthet och depression? Det är inte konstigt att livet har gått några år och man inte återhämtar sig. Att man också blir mer pessimistisk, nedstämd och att man hamnar i en depression. Och då måste man hjälpa till där. Men förstå att finns det en hjärntrötthet bakom så måste jag anpassa behandlingen utifrån det. Och sen påverkas arbetsförmågan. Och vi har gjort studier där vi har tittat på olika patientgrupper, både stroke och skallskador som är röda. De som har hypotyreos som är den svarta där, alltså för låga sköldkörtelhormoner och utmattning. Och vi kan se när vi använt skattningsskalan mental fatigue scale, alltså hjärntrötthetsskattningen, och en arbetsförmågeskattningsskala att de samvarierar väldigt väl.
Och vi kan se att när vi frågar om hur mycket de arbetar så kan vi se att hjärntröttheten samvarierar, korrelerar med arbetsförmågan. Så att vara hjärntrött spelar roll för hur man kan arbeta. Och här kan vi se den här inringade delen här, som är där röda här, att här uppe är arbetsförmågan dålig. Och när man träffar patienter och man ska jobba framåt så ska vi tänka som den gröna linjen här, att det ska bli bättre. Det får absolut inte bli sämre. Då måste vi tänka till och fundera hur kan vi förändra med strategier, hantera sitt liv på ett annat sätt. Så det kan vi faktiskt göra och jobba med, och vi måste också förstå att det påverkar livet och arbete och bara att umgås med vänner och bekanta. Tack så mycket båda två i detta viktiga ämne som drabbar så många. Det var så en gåva. Tack. Tiden springer iväg, så vi har inte så mycket tid för frågor. Men en fråga har jag, tänker mig att det är många som inte riktigt blir trodda, tänker jag mig, när man kommer med det här och säger att man är hjärntrött. Det måste vara väldigt besvärligt för de här gruppen människor. Ja, för det syns ju inte på dig. Nej. Du går till doktorn och så sitter och berättar, eller du kanske inte ens hinner på den där kvarten heller, berätta det. Och så pratar du ju på som vanligt, och hur kan det vara något bekymmer? Ja. Så det gäller ju att man förstår och är nyfiken, intresserad, lyssnar på patienten. Vad viktigt med den här faktan till människor i allmänhet, tänker jag. Ja, att vi lär oss mer om det, menar jag. Ja. Man kan nästan säga att de sitter i ett slags mentalt fängelse. Ja, jag förstår det. Det är obehagligt. Det är väldigt obehagligt. Ja. Tur att ni finns, hörni. Tack så hemskt mycket för detta. Tack.